Yes. Ja, ruggigt fint mål av dig i andra halvlek. Du får berätta om det. Nej, men vi vinner boll på allt om. Civito vinner bollen. Och sen så sätter han mig ett en mot en läge. Och jag kommer en mot en med deras sitterback. Och det är det jag är bäst på liksom. Så jag utmanar honom och går förbi på vänsterkanten. Och sen skjuter ett vänsterskott till vårt. Ja, hur kändes det när bollen lämnade punkten där? Det känns som en bomullsträff. Ja, det kändes bra. Det kändes skönt. Jag kände att den kan gå in för en gång. Ja, det har varit... Du har fortfarande inte gjort mål i Allsvenskan, så det är en vänta på det. Det känns som att det börjar närma sig. Jag ser att du tränar mycket avsluta på träningen. Ja, exakt. Ja, det är det jag vill. Det är mitt mål att få göra mål i Allsvenskan, så då får jag bort på träningarna. Ta mycket avslut och träna. Det var bra. Det var bra början nu. Mm. Hur kändes det i matchen som helhet? Nej, det kändes bra. Det var, jag tycker vi hade bra kontroll fram tills vi blev en man mindre. Nu kommer Klas här och bara trycket nu. Nej, men som jag sa, det kändes bra hela matchen fram tills vi blev en man mindre. Då märkte man att vi var trötta och vi blev tillbaka tryckta, vilket kanske inte var så konstigt. Man började vända på spelet mycket, det blev mycket springa, men över hela matchen tycker jag att vi gör det bra. Tack så jättemycket. Tack så mycket.